Tja! Tja! God jul! Vad är det vi gör? Ja, vi fixar såklart en adventskalender. Jag har inte skaffat någon själv. Vi har inte druckit riktigt lika mycket så jag som mig. Så jag får väl fixa en kalender åt henne. Jag fixar luckor så får de springa runt och leta. Vart fasiken det nu finns luckor här överallt. Så får de testa. Jag tänker, jag kollar vad jag hittar. Får fixa lite mer folkliga så att alla är med. Lite så. Vi måste ju skaffa julstämning. Ja, och när det gäller ja, det, då ja. Är det ju Beas. Ni ser ju, det är bonanza, jul. Vad kan vi? Jag tänker börja. Den här fanns inte i en lucka. Det här är våran Luli. Nu kan det bli... Nej då, den är bra. Den är bra. Kör bara, kör. Nu kommer den. Fort. Som han sa. Som han sa. Härligt. Det där blir bra. Nu kör vi. Snart kommer julkalendern. 24 bärs varje morgon. En snabbis som ni har och kika på under dagen. Den enda välkomna. Riktiga julkalendern. Så välkomna. Så välkomna. 24 dagar av B. Och öl. Vad kan gå fel? God jul! God jul!